Det är en meter kvar, Harry. Ja, men grejer. Jag känner bara att arslet börjar åka ner mot diket. Jag vill inte få sladd. Mm. Så det var fram med spadarna, så kör vi igen ner igen, eller hur? Mm. Det här är kul. Kan du ställa dig i diket en gång så ser du hur mycket snö det är? Ja. Whoop.